Hej och välkomna hem till mig, höll jag på att säga. Jag sitter ju inte i bilen just nu, men den är inte så långt härifrån. Kerstin heter jag och jag har bott i min bil i drygt 2 år. Och det började som en semester, men jag blev kvar och jag älskar det. Ni är många som har hittat hit den senaste veckan. Varmt välkomna till dig vill jag säga om du är ny här. Och jag befinner mig för tillfället en bit utanför Vagnhärad kan man väl säga. På väg mot Stockholm. Och vintern som var, den försvann ju. Nu står jag här med grön gräsmatta runt omkring mig och det är plusgrader. Titta här så. Man får ju vårkänslor. Förra filmen slutade på Orust då det skulle komma en massa snö. Det gjorde det inte. Och filmen jag har gjort nu, den börjar då på Orust. För övrigt så har vi då kört från västkusten tillbaka mot Östergötland. Nu är vi uppe i Södermanland. Jag har monterat på extra ljus på bilen, eller jag har fått hjälp att göra det. Alltså extra, vad heter det, helljus. En sån här LED-ljusramp. Oj, vilken skillnad det blev på före och efter. Kommer också lite bilder på det. Varmt välkomna ska ni vara och nu tycker jag att vi tar och tittar på filmen. I förra filmen så hade vi tagit in på ställplats precis för att vi väntade snö. Och det kom lite snö som ni ser i bakgrunden, men inte fullt så farligt som vi hade trott. Det är väl ett 15 centimeter kanske. Så det var inte så farligt. Men det har varit skönt att stå med el några dagar ändå. Här är hon. Inte så mycket insnöad men smutsig, och vi ska få se någonting väldigt vackert här framme. Syns det? Istapparna. Ja, det är inte så kanske så väl isolerat där uppe på loftet. Men jag har å andra sidan bara förvaring där. Så det gör inget att det är kallt där uppe. Och sen så sa jag ju också att mitt vatten som frös hade tinat sen. Men nu har det frusit igen. Och det är väl det som händer. Det går någon gräns där vid 6-7 minusgrader tror jag. Då klarar den inte. Jag tänkte visa hur mitt vattensystem ser ut. Det som syns. För att mellanväggen skymmer en del. Men jag ska visa det som går. Då ser det ut så här. På passagerarsidan. Här har jag gjort ett litet fåfängt försök att isolera tanken. Här fyller jag på. Och nu sitter den fastfrusen. Ett ögonblick. Nej, jag får inte upp den. Den sitter stenfrusen. Men här fyller jag på vatten. Sen är det förmodligen det is här inne just nu. Och sen så går tanken in bakom passagerarstolen. Förgrenar sig till den stora tanken som är bakom förarstolen. Så jag rätt nu. Och ja, fryser det här inne, då fryser det väl förmodligen. Men nu ska vi köra bil ett tag och det blir varmt i hytten och då hoppas jag att det tinar. Ja, spännande nästan jämt. Jag är väldigt glad för mitt vintertäcke som jag sätter på för att jag slipper i alla fall skrapa rutan. Det är fantastiskt. Men kolla vad hon är infrusen. Ett tjockt lager av is. Kolla här, nere på däcket. Jag kanske har frusit fast i marken. Det här blir spännande. Och det ska bli spännande att starta bilen nu. Men nu har det varit ännu kallare i natt. Och vi har stått still 2 dygn. Så det här kanske får ta till min jumpstarter. Eller vår jumpstarter till sist. Så nu ska jag dra ur den här navelsträngen. Ja, hej då elen för den här gången. Och här under Truma utloppet där med den varma luften. Här satt också en fin istapp. En stor rackare. Snyggt. Då var det dags igen att försöka starta bilen. Som sagt, stått still i 2 dygn. Det här är inte säkert det funkar.
Vi kommer lämna västkusten nu för att det ska bli neråt 20 minusgrader här i veckan. Det vill vi inte ha. Och plus att Peter börjar jobba nu i kommande vecka, så vi behöver dra oss tillbaka mot Norrköping där vi har vår bas. Så ja, nu ska bilen startas. Fläkten är avstängd, lamporna är avstängda och nu ska vi se på med tändningen. Håll tummarna här nu. 1, 2, 3. Men det är helt fantastiskt. Vilken underbar bil jag har. Vi har varit och handlat i Stenungsund nu och fyllt på LPG. Kommer tillbaka till bilen och hon ser för rolig ut. Undrar vad folk tänker när de ser det här. Det är som att jag kommer från Nordpolen eller någonting. Då har vi kommit lite mer österut. Vi närmar oss ungefär Vårgårda. Lite mer snö här, tror jag. Det har varit väldigt, väldigt vackra vägar att köra hit. Så ja, parkerat har vi gjort. Nu ska vintertäcket på och sen så ska jag in och se om vattnet har tinat under tiden jag har kört. Så det här går ganska så fort när man har gjort det några gånger. Och det har jag gjort några gånger. Då är jag inne i bilen. Har plockat bort disken som jag inte kunde diska i morse eftersom det inte kom någon vatten. Nu ska vi se här. Ja. Jag hörde det bubbla till i pannan också. Varmvattenberedaren. Bra, varm och kallvatten. Ska kolla i badrummet också. Yes. Bra. Jag står och funderar på det här med mitt vatten fryser. Det tinar ju uppenbarligen när jag kör och när det blir varmt i hytten. Så det är bra att veta att det är förmodligen där någonstans då som den här isproppen sitter.
Nu kommer Peter. Jag kom lite före honom. Men som sagt, det gör ingenting att vattnet fryser, bara det tinar. Och pannan fryser ju inte, för där är det ju varmt hela tiden. Så det är någonstans där i början runt första eller andra delen av vattentanken, vet jag inte riktigt. Men bara jag vet om det, då vet jag det. Får jag liksom hälla upp vatten på morgonen så att det räcker till kaffe och så. Och då går det ju bra. Bara man är förberedd, det har jag lärt mig. Då blir det inte lika jobbigt. Det jobbiga är när man blir överraskad av saker som man inte har räknat med. Och det har också hänt. Men så det... Jag fick förslag från en följare här på Instagram tidigare idag att åka ner till Spanien. Där är det ingen vinter. Nej, absolut. Jag skulle inte tacka nej till att göra det. Men vi kan tyvärr inte göra det. På grund av jobb och sådana saker. Men det är lite av utmaning också att bo i bilen på vintern. Och jag tycker det är lite spännande. Så att det gör mig ingenting att vara här. Men som sagt, neråt 20 minusgrader på västkusten. Nej, det skulle vara något mildare i alla fall i Östergötland. Så att vi återvänder dit nu. Men vi ska stå här i natt i alla fall vid en kyrka där i bakgrunden. Antens kyrka tror jag det heter. Ny dag, nya möjligheter. Nu har vi plockat ihop våra bilar, checkat frukost, lunch. Vintertecken och allting som åkte på igår ska nu av. Så det är bara att sätta fart för vi ska åka alldeles strax. Då har vi parkerat för natten även idag. Vi är utanför Borås, Fristad, och det här är en gammal kvarn. Jag tror den heter Mölarps kvarn, tror jag det står på väggen där på det röda huset. Så vi ska ta en liten promenad här när vi har kommit fram. Fast det börjar liksom snöa lite lätt. Men det är ändå skönt att ta en liten promenad medan det är ljust. Här har vi våra bilar. Påklädda med vintertecken.
Vi är i Linköping nu och är ute och promenerar på en något snöig och halkig skogsstig. Det blåser supermycket, men när vi kom in i skogen här så lugnar det ner sig. Och vi hittar faktiskt en liten eldstad där vi kan göra kaffe när vi kommer tillbaka. Göra en eld och koka kaffe. Var är det någonstans? Jag är här. Där är Petter. Och hjälp. Anledningen till att vi är i Linköping är att jag har fått hjälp att montera extra ljus. En sån här ljusramp fram på bilen. Vi ska få se lite bilder från det. Jag skojar om att det var som natt och dag när jag körde hit igår kväll. Det var så att när jag stängde av helljuset sen så var det dåliga halvljuset i princip helt värdelöst. Det var som att köra in i en säck. Nu vill jag ha helljuset på hela tiden. Gud vad bra det blev. Det ska ni också få se bilder på före och efter. Men nu ska jag ner för en liten backe här, så nu måste jag hålla tungan i rätt mun, eller vad säger man? Nu ska ni få se bilder från när Evangelina fick sin ljusramp monterad häromdagen. Jag har en kompis i Linköping som har tillgång till varmgarage. Oerhört skönt dagar när det är minusgrader ute. Vi har slagit våra kloka huvuden ihop här och mätt ut vart rampen ska sitta.
lite borrande och lite kabeldragning senare så var det dags att testa. Bort med skyddsplasten och det fungerar. Jag är så glad. Och så här ser det ut. Först halvljus. Nu kommer gamla helljuset. Och nya helljuset. Gamla helljuset enbart. Och det nya. Vilken skillnad. Såg ni förresten det här häromdagen? Jag var på löpsedeln till Aftonbladet. Jag träffade den här journalisten på Gotland när vi var där i oktober. Och sen visste inte jag när det här skulle komma ut. Eller ens om det skulle komma ut. Sen började kompisar ringa och skicka bilder på det här. Så det var ju jättekul. Jag blev lika överraskad som alla andra. Och det roligaste var väl att just denna dag så var jag till och med större än Putin. Större bokstäver och placerad ovanför honom. Det är inte dåligt. Tusen tack för att ni har tittat och lyssnat ända hit. Nu är det lite helger och allt möjligt emellan. Vi får se när det blir tillfälle att lägga ut en ny film. Jag hoppas ni finns kvar då och jag önskar alla en riktigt trevlig helg.